Du, vi ska prata lite om OS. Det är ju en OS-säsong som stundar och du blev femma i din debut för 4 år sedan. Hur ser du på din väg under de här 4 åren? Hur har du utvecklats och med vilken känsla kliver du in i den här säsongen? Jag skulle säga att jag har utvecklats väldigt mycket sedan förra OS:et och jag har ganska mycket mer resultat i bagaget nu när jag går in mot det här OS:et och mer rutin liksom. Så att det känns som att nu är jag på en mycket högre nivå och nu kan jag verkligen åka dit och slåss om medaljerna. Mm. Ja, vad har du för förväntningar? Ja, men guld är målet liksom och sen får vi se hur det går, men det är guld som är målet, men kommer jag hem med en medalj så är jag ändå nöjd. Du hade en fantastisk säsong den som var. Hur har sommaren varit? Ja, men sommaren har varit bra tycker jag. Det har flutit på bra med fysträningen och sådär. Det känns som att jag har blivit lite starkare, så att det är bra. Ja, vi ska prata lite, eller jag tänkte att vi ska prata lite det här med träning och så. I och med att du och Anna Holmlund tränade ju väldigt och var väldigt tajta tidigare. Hur har det förändrats nu sedan hon inte längre kör? Har du ändrat din träning någonting och hur påverkar det dig? Det påverkar väl mig mest i och med att jag inte har henne och liksom mäta mig med och fightas mot varje dag. Liksom, så att det blir ju att man får ju liksom dra lastet själv lite grann. Och man har inte det här. Hängde jag på Anna, då visste jag att jag var. Då var jag liksom bra och då var jag med där uppe i toppen. Men nu har man liksom inte riktigt den tryggheten på samma sätt. Så det är väl det som är största skillnaden, tror jag.